Yeah. Team Supreme! Hvordan vi vinner navn? Nej, så när jag suggererar nytt hållt 8 för spel. Ja, det går mycket. Alright. Så du kör lappen här. Ding. Let's go! Uh-oh, go ahead, dear. Chucky Garfield, Ah, Elvis this. och Bacon. Sånt är jävligt. Så page up och page down. Just det, vad blir det? Höger klick. Ska aldrig pröva. Jag är alltid för det. Alltid för pröva. It's been a while. Ja, jag heter inte så. Oh my god. Slimrar jag mig. Så, jag hade gått bara det. Nej! Yes, kill the boat. No, no. Bjärgar. Nekade, det är Bacon. Like a stack machine. Tack. Okej, ja. Okej, man hoppar av space eller efter. Hoppa Nej, efter. Itchy space upp. Det är shooter space. Jag skulle checka Arne Jörgna. Enter, hoppa framåt. Backspace är liksom... Enge. Högt upp, efter. Man gånger vid pojlen och keyboard pojlar. Och du skiftar vapen och höger klick av musen. Ja, han vill tjäna, ga. Och... jag tror så page up. Det texter är där uppe. Du måste trycka page up först. Du måste kunna Jag kommer dö. Page up. Inga tjäna. Uh-oh. Fad på! Through the way. Ja. There we go. Här skriver jag inte. Han hade inte också. Han ska inte. Uh-oh. No! Gordon Freeman! No! Dead man! Oh. Ta med assistent du akkurat så måste det. Ja, det är så bök där alltså. Oh. Det är ett bök. Det är... Det tjänar ganska dodgy. Yeah. But the... Wise words. Alltså, hvis vi läser mig stora spel i ändan så blir det bara fri. Det är sagt på spel. Uh-oh. Det är för cool potential för chain reactions här. Ja. Måste skoppa över. De träng over. Glory be. Okej. Så är det. Jag vill ha akkurat som klass skoppa tar atler om. Men det är kanske... jo, of course. Jibba så is. Of course. Men, spökena dräper. Okej, så är det hur tatt vi just det över. No! Nej! Good job, Sonny. You moron. Sån är det. Yeah! Okej, hur Genji? Okej, Genji. Pillars. Jag kan genka, okej. Och backspace tvärför för att lägga hopp upp efter. Och enter för att lägga... Yeah, it's just space. Enter hoppa. Itchy space. Inte det akkurat. Ja. Det här var space clip. Det är för det tar nu. Esbern. Tire shit. Oh no! That's just Other kids! Other cream right. cheese! Okay. I see it. Aj! Yeah, du klarar sig på. Yes. Fuck you så vån. Hey. Yeah, fuck you. Okay? Come on, Aj, fuckers! Mm. Hey guys.
Det här är 2 clusters här. Oh. What to do? What to do? Sunny. Oh, hello there, Sonny. Sonny boy. Just Jo. in case. Två kloster, jag tror rätt så. Uh-oh. 2 clusters, men bara ett väl. I have more of now. Oh, Hallå. what to do? What to do? Ja, det kan du. Touchkonto som hon. Jag ska gärna! Kom! Tjena! Åh, kassa! Kan jag med vad? Det heter Bochen, här man bara spelar Tatooine, jag säger. Link. Som en kör. We're dead, bro. Aj, jag kan inte. Yeah. Go try and drive them on this now. I'm safe as Jag har long bara as så skräckna personer. Gavet. Nej! Nej. Alright, I'll take it. Okay. That's Okay, good. Hover a spade. Hoppar A efter och backspace. Efter. Backspace är också uppåter. Ja. Så du så dubbelt backspace. Så backlippar du sin dator. Backspace. Att det är högt. Vad fucking backspace? Det slätar. Ja, backspace är slättet. Tvärföra han. Alltså, Du delete. måste släta texter. Ja. Ting. Ja. Ja. Hoppa. Okej. Ja, det var fast du gör det där. Så är och så efter. Ja. Ah! Just snack. Jag klickade där när och kände okej. Ja, fast Ja, det men är det inte var håll så det. Jag vet inte. Kände okej för onkom, jag kände okej. Så det kan jag också supervatt men det är drill. Guys, let me introduce you. Grandma. Ah. Ah. If we should. Okay. The gods. Han har också väl tajmat det då. Ja, inte så gott. Kunde veta att det är vi. Men you saw grandma. Okay. Shit. Technically Det- nummer 2. Det är så. This Hey, buddy. is what you get. Fire. What for freak that? Det är I'll dance on 4 standuppar. Screw you. Screw you, Bunnykins. Ah, nu är I'm dead. det. Det är också easy target här på den där. Yeah. So what is teach me? It's so easy. Jag brukar vänta när jag räcker med. Ja, det som jag också säger. Oh yeah. Eller nej, vad ska jag inte förtjäna igen? Oh shit. Nej! Att det är så It's such a thin skills age som har vunnit. Det är jävligt. Jag spelar bättre. Man kan göra det. Katt. Där. Gå runt där. Så att jag hoppar under honom så får han sitta upp. Jo, det kan man. Jag kan inte säga det. Jag hade bara awkward stäv i det. Ah. Du bara brukar piggyback. Ja, det. Hoppa av han och så hoppa hiven. Du fjärsan. Snäcka tog Ah, så där det. Yeah. Du bara skjuta upp i luften. Yeah. Upp och ner. Upp och ner. Fuck it. You're out there. Ja, han har fler. Jag kan ganska vara bra. You stay there now. Yes, ma. It's just Yes, man. Här går lax. Yeah. Det är väl för att bli kassan, eller? Det är några kassar. Okej.
Yeah. Nej, just to say it. Alright. Moin! Jeg må bare. Jeg må Ja, bare. men det bästa jag kunde göra inte... Jag vill inte ha att jag är nyrrig här, men... Ja, varför bor jag? Jag visste det var något. Jag går med det torsk nu. Du är jätteisklad, det var det. Really, someone? Ja, Fuck. alltså hälften av först när ni är emot. Yeah. Yeah. Men look at you, the league there. Well. I'm out, boys. Screw you. Nice knowing you. Mr. Fiskar. You're just going home. Happy now. Wait, är det... Ja, det var första jag med. Jag släpps för snabbt av det först. Ja. Nå, så är det. Hur ska det kunna dräpa Atler? How do I kill everyone? How do I kill you all? Wait, hur är det seriöst? Det är mest också två folk som är vi har beslin ut i havnen. Ja, ja. Trutcher no. Nej, jag hade också som är dotter i havnen. Men det är bara appropriate, you know? Ja, men... Ja, Jag ska ja, skriva du 100% rätt om hon... Jag kanske debatar det. Inte att man det. Brukar ta med Ja, men instantera lugga. It's out. Nej, tonnar. Yeah. Du har säkert Mario en... Oj, ja. Right, Chucky. Ja. Jo, det är vi. Borde installera. Han flott att se och jag står starka för att jag lackar det. Jag Jag har alltid klarat ont där. Ja, I'll take one with me. Ska jag bygga shotgun, shift i den shotgun. Jag vill med. Ah, shit. Well, Well, han faktiskt han kör vidare. Jag nu drev. Ja. Ja, boy. Choked. What a sad way to go. Så fuckar jag upp det nu. The worst nightmare after the Bunnykins back with a vengeance. Shit. He's back for vengeance. He's back to kill. And he's all out of... Mercy. It's true to say att Erika är. I should tear. Vad ska jag... Bruk vinter som... Vinten. Nej. Bruk allt annat. Kan vara där? Ja, det var det. Demonstrate. Ja, det är carrot jumper. Carrot jumper. Carrot jumper! Nice. Hur var det här var ett now? Det var det bara. Jag tänkte att det shadade i rummet carrot. Ja, det var sjukt det där. All according to plan. I'm out. Det måste man ju... För Esbern brukar som säga till han nog att det haft gå server. Ja, det är det falsk Shepard. Ja. Jag vill ha det hänt alla sånt under men one day. Kan det. Kan jag bruka att få han ut? Jag vet inte. Right. Aha! Ja, no. Low gravity. Shotgun. Dun. Att sån Tekken 2 där. You be dead. Link hands out the punishment. Men vad ska Símun? Du kan punisha han vid isen nu. Jag får pröva smäsi. Vad ska jag? Det är simpelt. Maten, you know. Klassiker. Yeah. And off he goes. Dance on the grave. 1v1. No, Ja, jag får fight of the lifetime är Esbern brukar det. Get on up. Yeah, I went. Watch this. Ah, come on.
Casino, you challenged me to a grenade out. Ja. Det var 1004 mål. Det satt ju en Ja. där. Detta, ja. Jag grejt. Ah, shit. Demonstration. I am out of shape. Whoops. How glory be. Så är det. Jag vet inte om borde haft bazooka. Det Nej, vet du för kraftigt, inte? Ja. För pump. Och han protectar över att en annan little engine där. Watch this. Nej. That is pants. Alltså, det är det perfekta wormspelet. Ja. Det är Det är clean. bättre. Det är liksom definitive wormspel. Var länge? Demonstration. A perfect demonstration. Yo, miss. Ha. Yo, miss. Yes, Ha! sir. Sir. Vet du Så hur är det det är? där. Ja, jag har ombart inte Mario till att det är jag som är som man säger att jag mindre syndrom Mario så tar helt det där. You missed ha in Mario. Oh! Boom! Oh! Yeah. He's back! You Still got it. dead. Fucking bitch. We are the winners. We are the winners. Good job, Esbern.